Kör välkommen till Albys Sven här. Det är dags att göra kycklingstroganoff på överbliven kyckling. Vi hade kyckling till middag häromdagen. Vill ni veta hur jag gjorde det här? Kycklingstroganoff på kycklingkött som har blivit över. Spana in klippet, ska jag alltid visa er. Ring the action. Kycklingkött, cirka 400 gram. Och sen har du hackat upp röd spetspaprika i lagom bitar. I med en klick smör. Ja, vi får inte glömma att på plattan, annars blir det inget fräsa. Ja, och till det här blir det då kokt ris. Det finns klipp på det sedan tidigare, hur man kokar ris på rätt vis. Jag kommer sätta ett kort någonstans där uppe i ena hörnet och länka i beskrivningen. Men visst är det helt perfekt när man har lite matrester över. Och om man vill hitta på en ny rätt, jag har restakuten. Smöret fräser för fullt, jag vill ha i paprika nu. Och här kan man göra lite själv som man vill. Vill man i exempelvis purjolök, så tar man i purjolök. Vill man inte, gör man inte det. Det finns ingen regel vad man får lova i. Ja, nu fräser vi det här lite mjukt. Men jag kommer ta i tomatpuré. Ja, en 2 matskedar. Kan vi ha det här? Och blanda runt. Kycklingfond. Cirka en matsked. Kanske mer, vi får se. En stor matsked. Och en styck. 2,5 deciliter matlagningsgrädde från Kelda, ja, valfritt märke. Du måste ha verktyg för att kunna öppna den här, det går inte att riva. Men vi löser det så fiffigt med en sax. Blanda runt, ska det här komma upp i kok och tjockna till lite grann. Smakas av med salt och peppar så ska kycklingköttet i. Såsen smakas av, ja det är dags. Lite grann på en sked så här. Ta i lite mer tomatpuré. Alltså, nu är vi uppe ungefär cirka 2,5 matsked. Ja, det är en smaksak. Men principen och grunderna blir det här. Vitpeppar. Duttar man på ungefär halv kryddmått. Och så smakar vi av. För smaksättningens skull så vill jag ha herbamaren. Tesked. Smaka av. Något mer salt behövs inte. Vi tar i en liten matsked av den här, eller 2. Ketchup. Då får du lite rödare och sötare. Och så smakar vi av. Jo vars, vi har den där. Och kycklingköttet ska vi lägga i. Cirka 400 gram. Och blanda runt. Och ska det här stå smågotta sig sådär i, och skulle såsen vara lite för tjock så häller vi lite mer grädde. Nu har jag inte mer av
matlagningsgrädde, men jag har lite vispgrädde kan man ta i. Man kan ta mjölk. Vi tar mjölk så det inte blir för tjock. En halv deciliter. Skulle det här få stå småputtra på svag värme fram tills riset är klart, det är om 10 minuter. Nu har allt stått och kokat eller puttrat i ytterligare 10 minuter som jag sa. Smak av såsen. Vi ska se. Ja, men en nypa salt. Och nymald vitpeppar. 4-5 tag. Vi har den. Nu är det dags att plejta. Vi börjar med ris. Vanligt basmat eller basmat. Stroganoff. Och sen det lilla kosmetika. Nymald svartpeppar. Ja, men det är frivilligt. Och kanske någonting på toppen. Men låt mig presentera. Kycklingstroganoff. Restakuten. Ja, det här är på mitt vis hur jag tror det kan vara. Visst ser det sjukt gott ut, men nu sätter vi väl tänderna i det. Så är det bra. Det var sjukt gott. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen inspirera till ett middagstips. Restakut. När man har mat över i kylen. Så ses vi ett kommande klipp. Får ni ha det. Tja!